Jag hade aldrig hört om det här innan. Och man ska väl inte känna till allt, men man, de flesta sjukdomar har man ju hört om eller läst om i alla fall. Så att, det var lite konstigt. Vi fick en diagnos på 5 dagar, vilket är supersnabbt. Men han var riktigt sjuk. Och så fick vi en sån ovanlig diagnos att man har glycogen storage disease typ 1B. Som det är typ ingen som har. Som en väldigt, väldigt sällsynt. Under Kasper Langens första månader i livet insåg föräldrarna Marcus och Lea att något inte stod rätt till. Läkarna kom fram till att han hade fötts med den mycket ovanliga sjukdomen glycogen storage disease. En kronisk sjukdom som innebär stor inverkan på vardagslivet. Att beskriva sjukdomen är inte heller det helt enkelt. Kortast är att det är en omvänd diabetes brukar jag säga. Vilket inte är helt rätt, men de har inga problem med höga blodsocker men tvärtom låga blodsocker. Men annars så handlar det om att de saknar ett enzym för att bryta ner lagerformen av kolhydrat som är glykogen. Och eftersom det enzymet inte tillverkas hos barnen som har den här, eller vuxna för den delen också, som har denna sjukdom, så kan de inte överleva utan att äta med jämna mellanrum. Kasper fick sin diagnos tidigt, men för andra har jakten på en diagnos inneburit en lång kamp. Som i fallet med Elliot Andersson, vars föräldrar fick kämpa för att få svar. Om man går bak i tiden så var det väldigt tufft för att det tog väldigt lång tid innan Elliot fick en diagnos. Det var en väldigt kamp för att hitta rätt diagnos samtidigt som han var väldigt sjuk. Hans lever växte och växte och ja. De visste inte vad det berodde på. Sen fick vi ju diagnosen då GSD9 och kom även i kontakt med patientföreningen. Sjukdomens krävande natur gör att den också har en stor inverkan på familjernas vardag och liv. Det är tufft och hela tiden ha koll på honom och när vi är på våra jobb så på distans så följer vi hans blodsocker genom som har kommit hit i fiffigheten nu med kontinuerlig blodsockermätare så man kan mäta hans blodsocker genom en app som då skickar upp det till oss till våra telefoner. Så vi lever med den här sjukdomen och det går rätt så bra i vardagen. Men det är vetskapen om att Kasper kan få jättelåg socker och krampa är fruktansvärt jobbigt. Han har haft låga socker och han har krampat 7 gånger och medvetslös. Där finns inget värre än att se sin barn krampa. Det gör det inte. Marcus, som själv är läkare, var med och startade patientföreningen Scandinavian Association for Glycogen Storage Disease. Föreningen, som har sin bas i Ängelholm, är en samlingspunkt för familjer som alla går igenom samma sak och har varit en stor del även i familjen Anderssons väg framåt. Det har betytt jättemycket. Dels kontakten med andra läkare utomlands, men även kontakten med andra föräldrar. Att man har fått träffa andra barn, utbyta erfarenheter, för det är ju en väldigt ovanlig sjukdom och det blir också väldigt ensamt. För det är liksom ingen i omgivningen som vet någonting om sjukdomen. Och inom vården är det extremt begränsad kunskap också. De flesta har kanske läst en rad under sin medicinska utbildning, sen vet de ingenting om det. Så bara där är ju en kamp och där har ju patientföreningen varit ett jättestort stöd. Företaget Visab har startat en insamling till patientföreningen där pengarna kommer att betyda mycket för medlemmarna. Vi är givetvis jättetacksamma för Visab som vill göra den här insamlingen. Det betyder jättemycket för patientföreningen att vi kan fortsätta ha de här konferenserna. Att vi kan fortsätta sprida kunskap, att vi kan bjuda hit internationella läkare så att de kan samverka och att patientföreningen kan fortsätta bedriva sitt viktiga arbete.